Hej. Jo, vindkraft, översiktsplanering och örnar var ju problemet. Till att börja med så... Ja, nu blev det fel format på det här i alla fall. Ja, men skitsamma. Hela bilden kommer inte riktigt med. Jag har alltså jobbat som planerare på i Region Gotland och jobbat med vår översiktsplan. Och den innehåller en ganska omfattande vindkraftsdel. Och den här kom till alltså 2010. Det hände väldigt mycket mellan 2005 och 2010 kan man säga vad det gäller vindkraften. Och vi kom till skott 2010 och sjösatte den här planen då. Hur byter man bild? Och Region Gotland har hade en hög målsättning för utbyggnad av vindkraft. Vi har ju en ganska lång historia med vindkraft med början på 1980-talet och därifrån fram till 2005 så hade det skett en viss utbyggnad. Det hade kommit till lite planunderlag men i stort sett en ganska ad hoc-artad utbyggnad av vindkraften, och det var främst på Näsudden då. Men sen formulerades det här, och det kopplades ihop med Gotlands energi- och miljömål, och då landar man på att 1000 megawatt vindkraft på Gotland var en nödvändig utbyggnad för att kunna uppnå de här målen då. Och vi låg på en nivå på ungefär 100 megawatt vid den här tiden. En viktig förutsättning i det här, det var att det fanns en kabelförbindelse mellan fastlandet och Gotland som höll på att fyllas, och det behövdes alltså en utökad kapacitet att exportera producerad vindel från Gotland till fastlandet. Och 2009 så fick vi ett löfte om att en sån här kabel skulle byggas. Så den var med som en förutsättning i vår översiktsplan. Några iakttagelser, dels i själva framtagandet av planen, men också liksom hur den har kommit att uppfattas efterhand, eller när den skulle sättas i verket då, det är lite fortfarande att vindkraften är den fula ankungen, och att mark som anses lämpligt för vindkraft, det är sån mark som blir över när alla andra har fått säga sitt. Och inte alltid i de bästa vindlägena då. Det som blev utpekat på Gotland, det ligger inte i de bästa vindlägena. Vi har bättre vindlägen ut med kusterna på Gotland, men den mesta av den nyplanerade vindkraften hamnar längre in på land. Och då har vi hört tidigare här idag att det gäller att hitta de bästa vindlägena. Men det är bra vindlägen fortfarande. De kvalificeras ju för riksintresseutpekande och så vidare fortfarande. Men det är inte det bästa av det bästa, men det är nog så bra. Sen är det då när man prövar de enskilda områdena, det har också pekats på mycket här idag då också, att när man börjar peta eller börjar pröva områdena så är det alla förekommande intressen ska prövas mot det här intrånget av vindkraftverken då, och då rivs och slits i det här, och i huvudsak så reduceras då det här områdets möjlighet att bygga vindkraft kanske till hälften eller mindre, och så hamnar verken i en enda röra. Och det här tycker jag är ett stort problem, och det pekar lite på den här problematiken att man inte kan säga att det här området är lämpligt för vindkraft, och då bygger vi vindkraften så effektivt vi kan här så att vi får ut så mycket som möjligt just på den här platsen. Så sker ju inte idag, och det är ett problem, och det här kan vi inte
det är ju inte bara översiktsplaneringen som där utgör ett problem, utan det är ju hur vindkraften prövas helt enkelt. Så det här är ju både en PBL-fråga och en miljöbalksfråga som måste samordnas på något sätt. Sen är riksintresset, uppfattar jag, som tämligen svagt. Det hjälper inte vindkraften särskilt mycket. Det kan till och med vara så att det utpekade riksintresseområden för vindkraft är mer skydd för naturvärden än för att bygga vindkraft. När vi då, det skulle handla lite om fåglar, och det har ju kommit till. Vi har ju övervunnit många hinder på vägen för att kunna bygga vindkraft på Gotland, och när vi löst det ena så kommer nästa till. Och fågelproblematiken fanns med på scenen 2010 naturligtvis, men vi vet ju så mycket mer idag. Och det kan man väl bara konstatera att den kunskap som har tillkommit, den krymper möjligheterna för vindkraften helt enkelt. Och med det planeringssystem och det prövningssystem vi har så krymper den kanske mer än vad den skulle behöva om man kunde se det här i ett lite större perspektiv. Och som sagt, problemet är helt enkelt att fågelfrågan måste ses i ett större helhetsperspektiv. Och det finns även andra frågor som måste ses i ett större perspektiv än kanske bara på ett regionalt eller lokalt plan. Men fågelfrågan är definitivt en sådan. Men det finns fler, och jag vill bara peka på elsystemet i stort, att vindkraften är på väg att bli så pass stor spelare i sammanhanget att det är viktigt hur mycket eller var man bygger det här, också i förhållande till hela hela elsystemet i hela riket så att säga. En minut kvar, då kommer vi vidare. Jag tror då, alltså funderingar och lite snabba slutsatser, det är att ÖP kommer fortfarande vara en jätteviktig planinstrument för kommunerna. För det finns en hel del frågor, inte minst vad det gäller förankring av vindkraft och så vidare. Men det behöver kombineras med en planering som sker på regional och nationell nivå. Men det bör alltså skapas ett helhetssystem, ett planeringssystem som kan ta tillvara vindkraftens möjligheter, där man kan bygga på rätt platser i rätt mängd och lämpligt utformade områden där man samtidigt tar så att säga hänsyn till de intressen som då stressas av vindkraften. Men det behövs alltså ett planeringssystem som i olika grader gör helhetsbedömningar. Och det är som sagt dags att förnya innebörden av begreppen riksplanering och riksintressen. Och slutligen, den här bilden gjorde jag redan 2009 och den kanske gäller fortfarande. Tack. Tack Gunnar. Då när man... det här var egentligen slutklämmen då, att 2017 så vände Svenska kraftnät och sa att det blir ingen kabel till Gotland. Nej, det är där vi står idag. Ja. Man blir lite orolig då när man trodde att planering skulle lösa det här. Vad är det som gör att vindkraften enligt dig då får ta det som blir över? Vindkraften gör ju den som kommer utifrån och gör intrång i intressen som finns på platsen naturligtvis. Samtidigt som vi säger att vi behöver en hållbar utveckling och vindkraften är en viktig del i den hållbara utvecklingen. Men det är uppenbarligen inte tillräckligt. Här har vi fler frågor. Hej, Pia Persson här från Foyen advokatfirma. Plan- och bygglagen har ju ändrats otaliga gånger sedan 2011 när den kom, och nu ska vi få nya miljöbedömningar kanske från 1 januari. Och jag tycker det låter på dig som att det här räcker inte med det vi har idag, utan vi måste ha riksplanering eller kanske regionalplanering med någon form av bindande. Jag tycker alla
pratar om att vi måste se saker och ting i större helheter. Mm. Och, ja, det måste vi få till på något sätt. Mm. Men nu är ju Gotland en egen kommun och det är ju en ganska stor kommun. Men i de flesta fallen så är kanske kommunerna lite mindre. Och det blir ju väldigt många olika syn på det här. Mm. Tycker du att man borde liksom höja blicken och ja, i vissa del, varje kommun ska ju ha sin översiktsplan, men i vissa av de här frågorna måste man ju liksom se det från ett regionalt perspektiv eller ett nationellt perspektiv. Och då måste det få inflytande i den översiktliga planeringen. Ja, jag har inget färdig modell för hur det här ska gå till, självfallet inte. Men vi håller på och petar i småområden där alla de här kunskapen som vi har liksom, ja, bänder och gräver i det där och alla problem ska lösas på alla platser. Man måste kunna liksom bygga vindkraft där och se till att örnen som art inte hotas där, så att säga. Man måste kunna använda mer syntes av helhetskunskap, så att säga. Vi gör syntesrapport för fåglar, men här borde man ju göra en syntes av hela kunskapsläget naturligtvis. Mm. Men ett kraftfullare planeringsverktyg, ja, på en annan nivå kanske? Ja. Absolut. Vi avslutar där och tackar dig.